You see Cameron was still on. Stop, Thomas. Undo him. Undo him with that thumb. Huh? Yeah, let's go triangle toss. You lean to the left arm. Thomas, you need to know your arm from the high school. I'm feeling it now. It's getting for me. You need to know your arm from Thomas. Hoppen, Thomas!
med 2 sekunder. Chances. Er det ikke rigtigt? Jo, det finder med flot i. Og bliv ved med at have den der, Thomas. Og det er rigtigt nok, så bytter det ikke. Super. Thomas, få skoet. Fight. Ja, med Håkan. Ja, med Håkan. Titta in armhålan. Titta in armhålan. Titta in armhålan. Där är det här. Det är lugnt. Det är lugnt. Ingenting. Det är ingenting. Det finns en så här Jesper Ljunglund har vunnit. Va? Jesper har vunnit. Ja, för det här.